Det är mitt program detta är. Detta är från svensk topp till rock'n'roll. Thomas Nerosen önskar välkommen till ukens sändning. Talsartisten Robin Beck og låta First Time fra 1988, en låt som også ble brukt I TV-reklamen for Coca-Cola på den tida, så kan Thomas Nerosen ønske alle lyttere hjertelig velkommen til ukens fra svensktopp til rock'n'roll-sending. Jeg har som vanlig mye variert og god musikk å by på. I første delen av sendingen skal jeg blant annet prate med jenter fra Sverige, en jente som heter Linn Svensson, som tidligere har sunget I diverse danseband, I hvert fall I Johnny Sandins orkester, sang hun tidlig på 2000-tallet. Per I dag så driver hun med litt showvirksomhet og sånn borte I Sverige, og henne skal jeg prate med nå ganske snart. Og skal vi høre to låter som Linn Svensson har spilt inn de senere årene. Jeg byr også på musikk fra blant annet Trond Nilsen, Alabama, Tane Tucker og Sven-Erik Fjellberg, for å nevne litt. Men jeg tror jeg skal gå rett løs på Linn Svensson. Ikke gå løs på, men gå løs på innslaget med Linn Svensson. Og før jeg slipper henne til via Messenger, så hører vi på sangen Killen från festen. Käraste dagbok, det var ett tag sedan sist. Jag skrev I december.
der har du hørt en sang som het Killen från festen, og hun som sang her, hun heter Linn Svensson og bor i Sverige. Og Linn Svensson, du er med meg på Messenger i dag. Hei på deg, Linn. Hei på deg. Ja, før jeg begynner å spørre deg noe, så må jeg bare fortelle deg og lytteren at første gang jeg ble kjent med deg og traff deg, det var da du sang i Jonny Sandins orkester tidlig på 2000-tallet. Da var du på et hotell på Gjøvik og spilte sammen med Jonny Sandins, men det mange år siden, så... Jeg lurer på om du skal fortelle litt om hva du har drevet med innen musikken helt siden du startet og frem til i dag, så folk får en liten sånn presentasjon av deg som artist. Jeg började sjunga når jeg var rundt 20 i et mindre band. Så. Og sen när jag var 25 så började jag sjunga i dansband och när jag var 26 så började jag med Jonny Sandins. Jaha. Och så turnerade jag med dem i några år och sådär. Men nu på senare år har jag mer jobbar jag mer med show, som showartist kan man säga. Mm. Och det blir väldigt annorlunda mått att jobba på det i förhållande till att stå i ett dansband och sjunga. Ja, det är ju annorlunda. Alltså för det första så uppträder man inte lika länge. Alltså som man kanske kör en show på 45 minuter kanske så. Det beror lite på vad det är för spelning eller sådär. Ja. Men det är mycket dans och sånt också blir det ju när man gör showartist. Mm. Ja, så om du gör lite mer än bara synge. Ja, precis. Det är mycket med stämsång också då. Mm. Ja, okej då. Ja. Men dansbandsmusiken, den står fortsatt ditt hjärta närt eller gör den det? Ja, jag sjunger ju fortfarande lite dansband. Jag har det kvar på repertoaren om man säger. Ja, jag känner. Ja. Så jag kör ju lite dansband ibland och spelar och så. Ja. Vad driver du med Per idag akkurat nu i disse dagar? Har du något speciellt på gang innan musiken då? Det vet du, driver med ett show. Du kan ju se lite när showet du har på gang akkurat nu. Mm. Det är ju jag och min bror Adam Svensson. Vi håller på att göra en julshow i Norrköping. Jaha. På Elite Grand Hotel så kommer vi göra julshow i december. Mm. 11 tillfällen så. Så det är det som är på gång nu som vi repar till och förbereder då. Och det blir då kun i Norrköping det ska spillas då? Ja, den här showen är ju i Norrköping. Ja. Men är du nog ellers runt i Sverige uppträ lite runt ellers i landet eller håller du stort sett runt i trakterna runt Norrköping och där? Ja, det har ju varit mycket runt i Östergötland om man säger. Mm. Men vi börjar att komma ut och spela på lite andra ställen nu. Vi var i Ludvika och spelade i söndags bland annat. Jaha. Och vi håller på att bredda vårt område lite. Ja, jag förstår. Ja. Ja. Hvis vi ser på neste år, 2023, har du noen planer for det året som ligger foran oss som du kan fortelle om? Ja, vi har ju redan nu liksom inbokade spelningar. Det börjar komma in lite under våren och sommaren och sådär. Mm. Så vi, det är ju mycket, jag jobbar ju mycket med min bror. Jaha. Och vi kör ju liksom, vi har ju så här företagsspelningar, privata spelningar, kyrkokonserter och det är väldigt blandat. Mm. Blandat vad vi uppträder. Så att ibland är det kan vara med olika musiker så också ibland som kompar och så att det är väldigt olika. Jaha. Så det rullar nog bara som det gör nu. Så i 2023 då så kommer det att hända många olika ting, många olika ting. Ja, precis. Och sen leder jag ju kör också. Jag är ju körledare. Jaha. Mm. Så du är dirigent då, dirigent för kor närmast? Ja. Ja, det är också. Akkurat, ja. När det gäller låter och studioinspelningar och sånt, har du något på gång där? Några fler låter som ska ges ut? Ja, jag har lite på gång tillsammans med en musikproducent som vi håller på att jobba med lite låtar. Mm. Så tanken är att vi ska komma så småningom att jag kommer släppa lite låtar. Så det håller jag också på med. Jaha. Och förbereder och... Men det är inget som är klart ännu. Nej. Och så har du väl några låter liggande ute på digitala plattformar, Spotify, YouTube och sånt, så folk kan lyssna till kanske, vill de söker dig upp. Har du något av det liggande? Ja, jag har några låtar på YouTube. På tyvärr YouTube, ingenting på... Ja, på YouTube finns det ju. Ja. Killen från festen bland annat.
Och sen en annan låt som heter Härifrån till Hollywood. Som du också kommer att spela, eller? Den ska jag spela nog strax. Jag tänkte vi kan avrunda en prat med att du säger lite om den låten Härifrån till Hollywood. Det är lite sån slager dansbandslåt närmast, är det inte det? Ja, det är lite en kombination av slager och pop och dansband, lite så kan man säga. Det låter ganska mycket Melodifestival om ja, den låten. Ja, det var det jag skulle till att säga, att det låter Melodifestival av det. Ja, ja, precis. Och den är skriven av, den har flera låtskrivare. Bland annat Lars E. Karlsson och Ingela Pring Forsman är med och har gjort den här låten. Jaha. Så att det är flera låtskrivare. Ja. Vi ska strax höra, men är det någon sted på nät som folk kan följa dig på, Facebook eller något sånt? Har du någon artistside hvor folk kan läsa om det och följa med på vad som händer? Ja, jag finns ju på Facebook. Linn Svensson har ju en sida, och sen har jag även en sida som heter Linn Svensson sångerska. Jaha. Man kan hitta mig. Mm. Även på Instagram finns jag då. Jaha, Instagram och Facebook, ja. Ja, och musik. Så där kan man hitta. Och musiken ligger huvudsakligen, och musiken din ligger huvudsakligen på YouTube, så kan söka på Linn Svensson där också för att finna de låtarna du har där. Ja, precis. Ja. Nej, men då har jag lyst att vi ska höra på Härifrån till Hollywood, Linn Svensson. Jag syns det är en väldigt stark och god låt, så jag är glad för att vi kan avrunda med den, och så må du all lycka till vidare, och tack för att du blev med på den lilla praten min idag. Ja, tack så jättemycket. Jättekul att vara med. Sitter här i mörkret och håller dina händer och missar filmen, för jag ser på dig. Trots att världen fängslas av Ingrid Bergmans tårar, är Casablanca ingenting för mig. Följ mig. Då tackar Linn Svensson för en väldigt hygglig prat, och så hörte vi Härifrån till Hollywood med Linn till slut. Nu ska vi släppa till en annan svenske som blev född i 1933 i Jämtland och som heter Anders Fuglestad. Han lever fortsatt och har nått en respektabel ålder av 89 år. Han var trubadur och låtskrivare som var speciellt aktiv på 60- och 70-talet och är mest känd för svensktoppshitten Ingenting är längre som förut från 1970.
Anders Fuglestad, han arbeidet opprinnelig som pressefotograf I Östersund, men begynte omkring 1960 å skrive og framføre sine egne viser, og vant I 1962 en talentkonkurranse I Östersund. Han ble etter å ha skrevet et antall jämtlandspatriotiske sanger utsett til nasjonalskald I den såkalte Republiken Jämtland under Yngve Gamlins presidenttid på de gode gamle dager. Han har gjort flere plater. Den første kom I 1964, den siste kom I 1997. Vi skal tilbake til 1973 I dag og albumet Livsstykke, og vi skal høre en sang som rett og slett heter Dragspel. Man kan ikke høre for mye, nei, man kan ikke høre for mye dragspel. Man kan bare høre for lite dragspel. Av dragspel blir dragspelaren aldrig trött. Av dragspel har bara någon enstaka dött. Vårt liv kräver dragspel, miljoner vill höras. Sten Broman får inflammationer I örat. Sen 1829 I Wien, när första dragspelet fann melodin. Ja, hela livet är som ett dragspel. Det suckar I bälgen ibland. Det tynger och det trycker på axlarna och så. Det gäller att se glad ut och spela ändå. Ja, hela livet är som ett dragspel. Så och I finalens minut, när allt som återstår är ett andlöst akord, när sista pusten luft blåser ut till slut. Man kan inte spela för mycket dragspel. Man kan bara spela för lite dragspel. Ett dragspel gör människan harmonisk och trygg. För själ och moral också utmärkt som skydd. Man sysselsätter händerna dubbelsidigt. Man kan inte spela och synda samtidigt. Att människor handlar och handlar fel, det skulle förhindras till största del. Om var och en jämnt spela, vadå var och en jämnt spela? Jo, om var och en jämnt spela. I just det här var ett dragspel. Alldeles träffande text från Anders Fuglestad. Man kan inte spela för mycket dragspel, man kan bara spela för lite dragspel. Det var sangen som heter Dragspel, som Anders Fuglestad spilte in I 1973. Nå skal vi ha helt musikk fra en nordlending som heter Trond Nilsen. Han kommer fra en plass som heter Leirfjord på Helgeland I Nordland, og han har kommet med en EP, maxi-single med 3 låter på. Han har skrevet tekster og melodier selv, han har hatt med seg Børge Petersen Øverleir til å skrive spille gitar og dobro. Han har hatt med seg Lissi Dahlbakk på trommer, han har hatt med seg H.P. Kaggerud på piano og kor, og den sangen jeg skal spille med Trond Nilsen I dag, den heter Hus ved havet, og den en hyllest til landet vårt og til den viktigste personen I vårt liv, nemlig den som holder stødig kurs når det røyner på, den som sannferdig og troverdig. Dette Trond Nilsen og Hus ved havet. Aldrig för syns skyld
där solstrålen ränner på mig. Och vi lever till lands och vans och i luften med. Vi lever till lands och vans och i luften. Jag vill ha en båt på havet så jag kan ro ut till Leines odden och till Sandesjön. Och jag vill ha fisk och bore, ny traktorsk, en villax och några år som vill bo sammen med hon. Hon som alltid för sannhets skyld lät tåran få rensligt ner. Hon som aldrig förvittres av lögn sannhets trä. Och hon som aldrig för sin skyld solstrålen ränner på mig. Vi lever till lands och vans och i luften med. Ja, vi lever till lands och vans och i luften med. Och har ett stör i hand och rore när nordvästen drag mig ut på. När nordvästen drag mig ut på utöver var Trond Nilsen som kommer fra Nordland, Helgeland, men som har bosatt i Oslo, så vidt meg bekjent. Hus ved havet heter en av låtene på hans nye trespors EP. Nå skal jeg ta litt av pause, når jeg tilbake i Dalekontrørene vårt, og der møter du kun amerikanske artister i dag, blant annet et band som har mistet vokalisten og gitaristen sin nå nylig. Han skal hylle neste i neste melodi som kommer i Kontrørene, men aller først dette her. Er det slutt nå, eller? Fra svensktopp til rock'n'roll. Er du glad i quiz? Da bør du bli med på undertegnets ukentlige fredag- og søndagskviz på Facebook på fredager og søndager fra klokka 21.30. Da sitter jeg på direkte sendt video på min private Facebook-profil Thomas Neråsen og sender quiz for alle som vil være med. Jeg stiller 15 spørsmål på fredager og 10 spørsmål på søndager og premierer vinnere med et par skraplåd en gang i måneden. Og for å finne dette så går det altså inn på min private profil. Videoen sendes fra klokka 21.25 både fredager og søndager, og du trenger ikke være venn med meg for å delta. Kast deg med du også på quiz. Det skikkelig moro, spør du meg. Fra svensktopp til rock'n'roll. Her ifra svensktopp til rock'n'roll kan du også bidra med ønskeplater til programmene. For å ønske deg musikk kan du blant annet sende en sms. Da skriver du en sms som du innleder med kodord Thomas først i meldingen. Thomas med TH. Skriv deretter hvem du er, hva du vil høre og hvem du eventuelt vil hilse til. Og send meldingen til telefonnummer 2030. Prisen per melding det 5 kroner. Vil du ønske deg musikk helt gratis så kan du bruke e-post. Da skriver du en e-post til følgende adresse. Post krøllalfa svenskrock.net
altså post krøllalfa svenskrock.net. Der kan du ønske deg musikk helt gratis hvis du vil det. Og husk en liten ting når det gjelder plateønsker. Disse programmene går ikke på direkten. Disse blir tatt opp i ukes tid i forkant av sending, så derfor får du ikke oppfylt ønskene på rappen når du sender inn melding under sending. Det tar minimum 1-2 uker før du får oppfylt ønsket ditt, så vær klar over det når du sender inn plateønsker. Jeg har også en egen hjemmeside her fra Svensketopp til Rock'n'Roll, hvor jeg legger ut alle spillelistene fra programmene som går på lufta. Jeg legger også ut YouTube-linker til programmen i sin hele, for dere som ikke får hørt det på radio. Jeg legger også ut linker til alle som har sendt meg på nettradio rundt omkring i landet, og direkte linker til både nettradio og radios nettsider finner du på svenskrock.net, som er min hjemmeside. Merk deg adressen svenskrock.net. Det er mitt program, dette her! You are listening to the best radio station in town. Og da det kontrmusikk som gjelder her ifra Svensktopp til Rock'n'Roll. Vi skal begynne med en litt trist nyhet for grunnleggerne av bandet Alabama, som et av mine favorittkontraband borte i USA. Jeff Cook, han døde nå den 7. november. Jeff Cook, han ble 73 år og var gitarrist, vokalist og en av grunnleggerne bakom Alabama. Jeff Cook, han døde sitt hjem i Destin, Florida, med familien ved sin side, og Cook hadde i et tiår kjempet mot Parkinsons, og gikk offentlig ut med sykdommen sin i 2017, og på det tidspunktet så kunngjorde Alabama at han ville trekke seg fra å turnere med Alabama, men de ville holde av en mikrofon til på scenen for ham, når han kunne gjøre en opptreden sammen med bandet innimellom. Jeff Cook, altså, jeg skal lyse fred over hans minne med et en av mine favorittlåter fra Alabama, min store favorittlåt fra 80-tallet. Nå skal vi ut på veien i en stor trailer, en 18-hjuls trailer. Låten heter Roll On 18 Wheeler og kommer her når vi får starte opp bilen sin. Hey, how about you, Alabama? Roll on. Roll on highway, roll on along, roll on daddy till you get back home. Roll on family, roll on crew, roll on mama like I ask you to do. And roll on 18 wheeler, roll on. Roll on! Well, it's Monday morning, he's kissing mama goodbye. He's up and gone with the sun. Daddy drives an 18-wheeler and he's off on a Midwest run. And three sad faces gather round Mama. They ask her when Daddy's coming home. Daddy drives an 18-wheeler and they sure miss him when he's gone. Yeah, they do. But he calls them every night and tells them that he loves them. He taught them this song to sing. Roll on highway, roll on along, roll on daddy till you get back home. Roll on family, roll on crew, roll on mama like I asked you to do. And roll on 18 wheeler, roll on. Roll on! Well, it's Wednesday evening, mama's waiting by the phone. It rings, but it's not his voice. Seems the highway patrol has found a jackknife rig in a snowbank in Illinois. But the driver was missing and the search had been abandoned, 'cause the weather had everything stalled. And they had checked all the houses and the local motels. When they had some more news, they'd call. And she told them when they found him to tell him that she loved him. And she hung up the phone singing, roll on. Children will be waiting up all night long.
is coming with the ringing of the telephone. Oh, but the man upstairs was listening when Mama asked him to bring Daddy home. And when the call came in, it was Daddy on the other end. Med Alabama og Roll On, så lyser fred over Jeff Cook sitt gode minne. Jeff Cook som var med og startet Alabama, som var både vokalist og gitarrist I bandet. Neste artist ut her I kontrørene, han heter Carl Belew. Han tror jeg aldri har spilt I mine programmer før. Carl Belew levde fra 1931 til 1990, så han ble bare 59 år gammel. Og han var kontrisanger og låtskriver, og han... Skal vi se, han startet sin karriere på, ja, så han begynte til på 50-tallet og drev på frem til ut på 70-tallet I hvert fall, og han har gjort en god del plater. Jeg ser jeg finner I hvert fall 8 album på hans diskografi og en rekke singler. Sangen vi skal høre med Carl Belew I dag, den kom ut 1962 på hans selvtitulerte album Carl Belew, og sangen vi skal høre med Carl, den heter Little Miss Heartache. Going all over town for building up a love affair so you can tear it down. The hearts you've stepped on one by one are prizes that you take, but still I'm so Heartache med Carl Belew her I kontrørene fra svensktopp til rock'n'roll. Neste melodi og siste låt ut I kontrørene, det med selveste Tanya Tucker, en av de bedre kvinnelige artistene borte I USA, spør du meg.
Tane Tucker, hun kommer fra Texas, født I 1958, så hun har fylt 64 år, for ikke så lang tid siden. Hun fylte 64 år I oktober. Tane Tucker har gjort mye plater, og sangen jeg skal spille med Tane I dag, det en av de litt finere låtene hennes. Det mange fine låter, men dette kanskje en av de, skal vi si, topp fem låtene jeg liker selv I hvert fall. Dette en sang som kommet på en single I 1980, nemlig Pico's Promenade. If you've got a road map of Texas, you can see that it's a wide open state. From Amarillo down to Beaumont, you can bet that it's a honky-tonkin' place. They might like to rock and roll in Dallas and disco down on Galveston Bay. But when God made those West Texas cowboys, He gave them the Pecos Promenade. Meet up with the Cotton Eye Joe, hook and wing, then heel and toe. Hold me close for the Pecos Promenade. Beer signs hanging by the door, soda stone and old dance floor. Tip your hat for the Pecos Promenade. Sun starts going down on the prairie, and the starlight falls on the sage. That's when a cowgirl needs a cowboy to do the Pecos Promenade. Tonight's the first time I saw him. We can hear those twin fiddles play. Houston starts to feel like Lone Star Heaven as we dance the Pecos Promenade. Meet up with the Cotton Eye Joe, look and wing, then heel and toe. Hold it close for the Pecos Promenade. Tip your hat for the Pecos Promenade. When a cowgirl meets a cowboy to do the Pecos Promenade. Det var Tane Tucker som fikk avrunde kontrørene med Pecos Promenade fra 1980. Neste band ut, de kom fra Finnmark. De het The Skavers. Startet I 1959 og bestod av de fire kameratene Terje Meti, Tor Andreasen, Pete Knudsen og Jon Emil Randahl. To av disse kjenner vi godt. Pete Knudsen, han en kjent musiker. Terje Meti har vel så vidt meg bekjent vært med I bandet til Vasselina Bilepuggers, backingbandet deres altså. Skavers, de ble svært populære, ikke bare I hjemfylket, men de hadde også mange tilhengere lenger sør I landet, der de hadde sin base I sommerferiene. The Skavers spilte mange konserter på populære Malmklang I Kirkenes, og etter hvert kom også dyktige Kurt Samuelsen fra nabobygda Bjørnevatn med I bandet på orgel og trekspill. The Skavers de ga ut fem singler på plateselskapet Troll Records på 60-tallet, og debuterte I 1965 med en singel bestående av låtene Tango Jalousi og en liten pike I lave sko. Vi skal høre en sang med The Skavers I dag som heter så mye som Dill Pickle Rag, og det en skikkelig uptempo artilåt. Kos deg med denne. Dette The Skavers fra Finnmark. Thank you.
Det var Finnmarksbandet Skavers, og dette var låten som het, skal vi se, den het Dill Pickle Rag. Nå skal vi til et band jeg spilte, tror jeg forrige uke jeg spilte med, som kalte seg NRI eller NRI. Da jeg spilte om forrige gang, så sa jeg at de bestod av Freddy Dahl og Helge Grøsli, men det var de fire som startet bandet. Bandet bestod av varsille flere, for de hadde med seg Erik Møll, Frank Marstock, Freddy Dahl, Helge Grøsli og Torleif Larsen, så det var et femmannsband. Dette her som kalte seg NRI, som stod for Norsk Rock Invasjon. I 1982 kom det ut en single, et album i hvert fall, med noen låter på. Crazy Loving var titelen på plata, sangen jeg skal spille. Den heter Crazy Love. Her kommer NRI. Bare de dukker opp, skal vi se hvor ble det av dem. Her var det merkelig stille. Håper de kommer etter hvert. Skal vi se. NRI, hvor dere? Jeg får ikke noe lyd på noen låten her, rett og slett. Her var det jammen stille. Hva kommer det av, tror jeg? Skal vi se. Ja. Jeg tror rett og slett vi hopper over NRI, og så går vi til en svenske som heter Lars Lind, og som var skuespiller og populær på 60- og 70-tallet. Lars Lind, han kommer her med en sang han spilte inn i, skal vi se, når kom den ut? Denne kom ut i 1963. Vi hører En annen gang, en annen vår. En annen gang, en annan vår, kan hända gör jag som du. Ett annat vin, en annan krog, men annars allt precis som nu. En skärbiljett, en skivbukett, först vägrade jag tro det var sant. En annan gång, en annan vår, ska jag bedra dig likadant. En natt, en gång, ska du sitta liksom jag, i ensamhet begrundan, och vänta att det snart blir dag. Så jag förlåter dig, min älskade, ett gift i blodet man får. Kan hända ska det drabba mig en annan gång, en annan vår. Förlåter dig, min älskade, ett gift i blodet man får. Kan hända ska det drabba mig en annan gång, en annan vår. Den svenske skuespilleren og sangeren Lars Lind hørte du der med En annen gang, en annen vår. Men disse NRI som jeg skulle spille i sted, jeg har lyst til å prøve dem en gang til. Ja. Skal vi se om vi får det til? Kommer Crazy Love her, tror du? Vi prøver NRI. Skal vi se? Der kommer Crazy Love! Possibly
Crazy Love, endelig fikk jeg spilt NRI. NRI heter vel Norsk Rock Invasjon, de kom til slutt. Nå skal vi avrunde her fra Svenstolt Rock'n'Roll I dag. Det skal vi gjøre med Sven-Erik Fjellberg og en sang han spilte inn I 1990 som heter Jeg lever på minner. Det en norsk versjon av sangen Words fra 80-tallsartisten F.R. David, en låt jeg var stor fan av I barndomstida mi. Og med den så Thomas Jæråsen ferdig for I dag, tilbake med I uke, og da skal jeg spille mer god musikk for deg, variert altså. Jeg tilbake neste uke, så følg med da her ifra Svensktopp til rock'n'roll. Nå lever jeg på minner sammen med Sven-Erik Fjellberg til slutt. Ha det godt, og takk for meg. Du kommer alltid till mig på mina drömmars väg. Dagen går, jag lever, lever på mina. Du
minne. Ja, jeg lever på min. Ja, jeg lever på minne. Du kommer alltid til meg på mine drømmer. Kommer alltid til meg på mine drømmer.